på långar söker hem. Och det var en gata. Nu var det så att det var inte vilken gata som helst. Det var Fifth Avenue, mitt i centrum av jättestaden New York. I den här stan är det minsann inte lätt att hitta ett nytt hem, även om man är världens sötaste lilla kattunge. Det är alltid någonting på gång i New York City. Det är böket, röket, stöket att vara där. Ändå finns där allt du drömmer om. Problemen, ja du glömmer dem. Finns äventyr, så gömmer de sig här. Varje dag är början på något stort i New York City. Fast det kändes lite ensam när du kom. När du minns kanonerna vänder det. Om de väljer dig så händer det. Som du bara gick omkring och drömde om. Så Oliver, kom igen. Och var inte blid min vän. Men känn att just du är den som alla vill ha. Det du drömmer om är redan nu på gång. Någonting är på gång i New York City. Om du alltid är något nytt på gång i New York City, varför saknar du det där du inte har? Och vem kan tro på nio liv en natt, när man är en liten dyblöt katt? Och när regnet säger du är ensam kvar. Allt eftersom dagen gick var det alltid någon som böjde sig ner och tog med sig en unge hem. Snart var lådan nästan tom. Det var bara en rädd liten rödstrimmig unge kvar. Men Oliver, tro på mig. Där regnbågen sänker sig, där finns det en plats för dig. Där får du ditt hem. Det du drömmer om, det ska slå in och bli sant en gång. Någonting är på gång i New York City. Mörkret föll och regnet vräkte ner. Vattnet fyllde lådan och spolade ut kattungen på trottoaren. Han flydde undan ett gäng hundar som rusade mot honom ilsket skällande. Den lilla kattungen tog sig igenom ett staket och tillbringade natten under en parkerad bil, fullständigt utmattad. Hör på stadens sång och fortsätt att dröm det du drömmer om. Någonting är på gång i New York City. Hör på stadens sång, fortsätt att dröm det du drömmer om. Någonting är på gång i New York City. Det är alltid någonting på gång i New York City. Nästa morgon gick han ut på trottoaren igen. Plötsligt rynkade han på nosen. Kom hit åt folk! Här var det varmkorv! Den bästa varmkorv! Den hungriga kattungen strosade fram till korvförsäljaren och nafsade på hans sko för att få uppmärksamhet. Ge dig iväg härifrån! Schas! Ge dig iväg! Precis då promenerade den brunfläckige terriern Dodger förbi. Nämen! Jag tror Korvlo, jag har fått besök. Det är nog dags för mig att göra det här till en total katastrof. Han såg då att korvförsäljaren vårdslöst slängde kattungen mot en skräphög. Dodger strosade över till den stackars kattungen. Oh, nu var det verkligen fel gubbe att sno varmkorv av grabben. Ge dig iväg! Oh, ja. Coolt pyser. Jag kikar inte katte. Det är för mycket päls. Jag kollar på dig och jag tycker du verkligen behöver lite professionell hjälp. Ska inte vi slås ihop och få Lou att dela med sig av korven, va? Jag går inte tillbaka dit igen. Det är lugnt, grabben. Jag är expert på sånt här. Allt du behöver lära dig är några schyssta steg. Steg?
Ja, du vet, tempo, atchibapa rytm. Stan har en puls, du måste hänga på. Och när du har fått tag i pulsen, då kan du göra vad som helst. Kan jag? Absolutivt, definitivt. Mannen där kallas lite bussigt för Corv Louie. Välkänd fiende till en fyrbentas värld. Vårt uppdrag, katt, är att befria de där korvarna och skydda svansen vid reträtten. Börjar du känna rytmen nu? Ja, jag känner den! När ska vi ta varmkorven? Precis nu. Den rädde kattungen klängde sig fast i Louis skjorta. Medan Louis försökte bli av med katten ryckte Dodger till sig en sträng med korvar och stack efter Dodger. Det lär dig fort i pysen. Jaså? Det var bra, va? När ska vi äta då? Vi? Ja, jag är jättehungrig. Hör nu, grabben, jag vill inte göra dig ledsen, men den här duetten har precis förvandlats till ett solenummer. Vårt samarbete har härmed upphört. Men vänta, vänta, det där är inte sjukt. Schysst! Vad är det för en gröngöling? Du får ta det som en gratislektion i gatans hårda skola av New Yorks coolaste fyrbenta snubbe. Vi syns! Hörru, vänta! Jag hjälper att få dem där! Häften är mina! Kattungen jagade hunden över en byggplats och de hoppade över sågbockar och kavlar. Dodger vände sig om och tittade efter katten. Vill du ha dem? Kom och ta dem! Men jag varnar dig, grabben! Jag dyker upp i Central Park. Ingen vet hur jag tog mig dit. Men jag rör mig i min stad med ett synkoperat bil. Jag sa en cool hund, jag är gatans kung. Jag sa är smart nog, jag har New York City blues. Man är väl infödd, man har väl kohon. Jag äger ingenting, men jag har storstadskontroll. Man är väl öppet med rock'n'roll. Bebop generationer, och jag har storstadskontroll. Känn rytmen mitt i city, på natten och på dagen. När du har blivit barn är du kung i stan. Man är väl inför, just det, man har väl kohon. Jag äger ingenting alls, men jag har storstadskontroll. Man är väl öppen med rock'n'roll. Bebop generationer, och jag har storstadskontroll. De har en lampis, ingen chans. Man är väl inför, man har väl kohon. Och även om jag hamnar på noll, har jag storstadskontroll. Medan Dodger och kattungen hade en hektisk jakt genom stan höll Dodgers hundgäng till på en gammal pråm nere vid hamnen. En liten mexikansk chihuahua som hette Tito gick igenom dagens skörd av värdesaker som gick att sälja och sa sen till bulldoggen Francis. Frankie, vad är du kollar på? Får han brudet? Jag menar, vad händer? Håll tyst, din lilla gnagare. Åh, det här är död trist, ja. Lägg av, vi kollar lite boxen. Jag vill ha lite action. Francis svarade med att smälla till Tito. Frankie, que pasa, man? Du börjar tackla av, man. Jag heter Francis. Francis. Inte Frank. Inte Frankie. Francis. Skoja, polan. Hörru, vad plockar du hem idag då?
Francis. Det angår dig inte, din efterhängsne lille puttefnask. Titta vad jag har. En gammal Grand Danois gick klumpigt över till de andra och visade stolt upp en trasig tennisracket. Oh, bravo, Einstein. Nu fattas det bara bana och nät. Tror du att det är tillräckligt stort här? Kom igen, vi behöver pryla med schysst kvalitet, men... Mm. En afghanhund som hette Rita gick emellan dem och tittade på innehållet i lådan. Fick hon inte glad över det här? Så Francis, du har fixat käket. Nej, jag... Oh, Frankie, det var din tur att fixa käket idag. Då blir det in i stolmar igen. Plötsligt landade en sträng med korvar vid deras tassar. Gänget tittade upp. Cool, cool, alla Dodger-fansen. Får jag presentera för er dagens middag. Varmkorv alla varmkorv. Dodger. Okej, Dodgerman. Du är Maximo, den största. Hur fixar du den här gången, Dodger Baby? Låt mig berätta lite. Det var tufft. Bara jag kunde ha klarat. Samtidigt som Dodger började berätta kröp en liten figur upp på promtaket och kikade ner på hundarna. Föreställ er stan. Hörnet vid Broadway, ni vet. Människor myllrar, trafiken bullrar, varmkorven fräser. Inglider Dodger. Men inte bara tänker på sig själv, men på nända där ute. Inträder fienden. Ett glupskt, fult, galet monster med sylvassa klor, dräglande mungiper och nio liv. Han kommer emot mig. Ögonen glöder. Jag visste att min tid var ute. Och plötsligt... Plötsligt gav taket vika och ett rödbrunt nystan föll ner i en hög med tvätt på golvet. Gängkrig! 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 Hela gänget sprang undan. Rita var den första som stack fram huvudet och undersökte det lilla byltet. Det var bara en kattunge. Nå, hur hittade du det här placet, katt? Jag följde efter en hund. Tjena, kissen. Vad har du hållit hus? Hela gänget stirrar på Dodger som Lloyd drev omkring framför tvn. Vad sa du? Sylvassa klor? Dräglande käftar. Jag gillar det där med glödande ögon. Kom an, få se den stora tuffa kattdödan i action. Hörru Tito, kolla! Tito vände sig om och Dodger gnabbades med chihuahuan. Strax var leken i full gång och alla delade. Och boy, fri fram! Oh, vilket gäng med barnrum! Just då öppnades dörren och in kom en gammal trasig man, Fagin, hundgängets ledare. Okej, lägg av! Lägg av! Vad är det med nu då? Förstår ni inte? Sykes är här när som helst nu. Och jag har inte alls... Nej. Hundarna hoppade upp på Fagin för att välkomna honom. Nej, slickande. Vilket skämt. Okej. Plats nu. Sykes. Okej, Jag kommer strax. Fagin grabbade tag i lådan med dagens skörd och undersökte den noga. Det är värdelöst. Vad ni sysslar med. Hur ska vi någonsin kunna betala Sykes med en kissekatt? Fagin lyfte upp kattungen som hade gömt sig på lådbottnen. Han stirrade förvånat på den, samtidigt som två dobermanhundar klev in i rummet. Titta vem som har kommit på besök! Främmande! Snälla bomar! Jag var just på väg ut. Fagin snubblade ut från promen mot två bländande strålkastare från en parkerad bil. Han gick fram till förarsidan. Hej, vilken fin kväll va. Jag sa just era två vackra rasrena dobermann. Pengar, Fagin. Egentligen har jag något mycket, mycket bättre än pengar. Några lyxartiklar som kommer att betydligt minska min skuld till er, förstår ni? Jag vill inte ha dina sopor, Fagin. Var snälla, Sack, snälla. Mr. Fagin. Jag har lånat dig pengar. Jag får inga igen. Vet du vad som händer när jag inte får mina pengar, Fagin? Människor blir skadade. Sådana som du blir skadade. Tror du att du har fattat? Snälla! Tre soluppgångar. Tre solnedgångar. Tre dagar, Fagin.
det är ingen bra dag! Under tiden var dobermannhundarna kvar inne i promen och ställde till med bråk med gänget. Medan DeSoto sniffade runt i rummet makade sig Roscoe fram till Rita. Hörru Rita, jag kan inte fatta varför du hellre vill bo en sån här kvart när det kan vara flott ihop med en kille med klass som mig. Är det inte lite farligt att använda hela ens ordförråd i en enda mening? Frankie, den satt, den satt! Plötsligt upptäckte DeSoto kattungen som hade gömt sig bakom en låda. Roscoe, kolla vad jag har hittat! Jag gillar katter. Jag gillar att käka dem. DeSoto visade tänderna och närmade sig hotfullt. Kattungen knep ihop ögonen och klöste till med tassen mot hans nos. Kattungen stelnade av skräck när Roscoe rusade fram för att hjälpa DeSoto. Men Dodger hann före honom. Gå ur vägen, Dodger! Nu räcker det, Roscoe. Spring iväg nu, Roscoe. Husse ropar. Kom nu, DeSoto. Vi är inte klara än, Dodger. Det här kommer att stå er dyrt. Vi börjar med katten. Dobermannhundarna lämnade promen och Dodger log mot kattungen. Till bra, kissen. Hörrni, grabbar. Jag såg på en gång att han var ett fynd. Fagin vacklade in i rummet och sjönk ihop i en stol. Tre dagar. Vilka pengar. Vad är det för mening? Jag kommer aldrig ur den där galningens grepp. Det är hopplöst. Nu minns jag! Jag såg DeSotos nos. Vem gjorde det? Dodger puffade fram den lilla katten till Fagin. Du? Det var väldigt modigt. Vi har aldrig haft någon katt i gänget förut. Vi behöver all hjälp vi kan få. Det är sängdags. Det blir en jobbig dag imorgon. Snart sov hundarna djupt. Den lilla kattungen snusade bredvid sin nyfunne vän Dodger. Nästa morgon åkte Fagin och gänget iväg på hans trehjuliga skoter. På den fanns en stor låda för hundarna att sitta i. Nu pojkar, det här är stora dagen. Vi har två dagar på oss att klara det här. Dodger, du får hålla ett öga på det nya. Visa er hur det går till. Jag vill inte pressa er i onödan. Men när ni travar iväg för att göra er plikt så vill jag att ni har en sak i minnet. Döda män kan inte köpa hundmat. Så le nu vackert och ge er iväg dit ut och hämta. Fagin körde iväg och gänget rusade ner för gatan med Dodger i täten. Okej, gänget. Om inte Sykes får tillbaka sina stålar snart så blir vi till Dobermann-käk. Vad gör du för sorts jobb? Bankaffären, man. Har du läst om oss i finanstidningen? Ja, finansvalpar. Oj, kan jag bli en sån? Definitivt. Du är en av oss nu. En i gänget. Okej, Dodger. Dodger sneglade mot Rita som blinkade mot Oliver. Oh yeah, bäst du håller, för du har mycket kvar. Vi har en del att lära dig. Var bara tuff och ta vad du vill ha, för som vanligt fixar det sig. Om du har anlag har du allting fritt, så kolla in oss. Han kan bli ditt om man är hund och har snabba ben. Och har man nos för var ädelsten, står man aldrig mer i skuld. Man tar gatans guld. Varje aveny är en glimmande skatt, och den kan bli vår nu redan i natt. Sen betalar vi vår skuld. Medan Rita avslutade sin sång upptäckte Dodger en lyxbil som svängde om hörnet. Men, kolla in det här. Aha, vi kör chaufförgrejen. Einstein, en specialare vid stoppljuset, tack.
Tito, du har ansvaret för elektroniken. Rita, jag tar åskådarna. Francis? Jag vet. Min publik väntar. Inuti bilen satt en liten flicka som heter Jenny. Hon läste upp ett brev för chauffören Winston. Och Winston, hör på det här. Efter att ha gjort en liten rundtur åkte vi från Paris med bil till konferensen, Jennifer. Oj, ja. Konferensen. I Rom på lördag. Jenny, jag är rädd att din far och jag kommer inte att kunna vara... Är det något på tok, Jenny? Mår dina föräldrar bra? De stannar längre. Åh, var inte orolig. De är säkert hemma till din födelsedag. Nej. Plötsligt dånar ett tungt föremål mot bilen. Vad var det? Jag vet inte, men du ska inte vara rädd. Där strax tillbaks. Einstein, som medvetet hade kastat sig mot bilen, vinglade nu bort därifrån, just som Winston öppnade dörren och klev ut. Han tittade ner och såg Francis ligga framför bilen, ylande och klagande som om han hade ont. Varför ska detta hända mig? Idag av alla dagar? Vad har jag gjort? Stackars krake. Jag är säker på att han mår fint, bara lite omtecknad. Spring nu, lille vän. Gå nu, chass. Under tiden hoppade Tito och Oliver in i bilens framsäte. Samtidigt som kattungen såg Tito koppla ur sladdarna till bilradion hördes ett ljud från baksätet. Hör du Tito? Tito, det finns något där bak. Den lilla katten hoppade ner och råkade då fastna med tassen i startnyckeln. Alarmet utlöstes och det blev kortslutning. Tito kastades blixtsnabbt ut från bilen. Bäst vi sticker! Francis hoppade ur Winstons famn och alla flydde till en bakgata där den stackars sotiga Tito fick hosta upp rök. Dodger såg sig omkring efter Oliver. Det måste vara bilen, man! Du skulle ju hålla kollen, Tito! Ja, det är svårt att hålla koll på någonting när man håller på att bli grillad, man! Vad gör vi, Dodger? Tito, kom med mig. Resten av er kan gå hem till Fagin. Hundarna följde efter bilen till ett flott hus på Fifth Avenue och såg Jenny bära in den lilla katten. Var inte orolig, kissen. Jag ska ta hand om dig. Georgette kommer inte att gilla det här. På övervåningen vaknade just den förnäma puden Georgette. Hon gäspade och sträckte på sig innan hon gick bort till sitt sminkbord och tittade sig i spegeln. Vankas jobb och klister och smink och så får ni se en stjärna. Ah, det är jag. När man vet att världen väntar gör man vad man kan. En smärre justering bara, ej för vår fänglighet, men för vår mänsklighet, vacker i varje pås. Stilen är grandios. Jag blir bländad själv att se på mig. Jag har ingen konkurrens, för ingenting är defekt. Var jag en går och står på dem hicka. Flicka, du är perfekt. Man kan tala om klass. Ta en titt på min tass. La-di-da-da. Gudomlighet klär mig nästa. Beundrad, befriad från lassikomplex. Yeah, synlig. Så klassisk att var hon blir grön utav avund. Oh, ah, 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 ah.
att få min gunst någon dag. Älsklingar små, ni har era brister. Ni spelar upp ert hela register, men ni förblir för alltid statister. Stjärnan ni ser i jag. I köket gjorde Jenny i ordning frukost till den hungriga Oliver. Vänta tills du får smaka på det här. Det är ett hemligt recept, uppfunnet just nu. Vad i all världen, du store tid. Jenny, tror du inte att en burk kattmat skulle ha räckt? Inte då, han kommer älska det här. Jenny hällde upp maten i en gyllene skål märkt med bokstaven G. Telefonen ringde och Winston skyndade sig att svara. Jenny! Det är dina föräldrar! Ja! Vänta tills jag berättat för dem. Jenny sprang ut från köket samtidigt som Georgette svassade in. Oh, en katt! Vad betyder det här? Skäll, skäll! Winston! Skäll, skäll, skäll! Oh, ja, då får jag väl ta hand om det här själv. Hejsan! Ja. Hoppas du inte tar illa upp, men råkar du kanske veta ur vem skål du äter? Din? Är du inte en duktig liten kisse? Och råkar du ha en aning om vems hus det här är? Jag tror det var Jennys. Ja, det är kanske Jennys hus. Men allting från dörrhandtagen och ned är mitt! Och Georgette, du har träffat Oliver. Är han inte söt? Nu ska du få höra. Mamma och pappa sa att jag fick behålla honom. Ni kommer säkert bli bästisar. Senare samma dag satt Jenny vid pianot och Oliver tassade omkring på tangenterna. Du vill öva dig med? Du och jag tillsammans ska ha varandra var dag. Man ser sällan vänner som vi. Vi kan bli något stort, något bra. Tillsammans med dig är jag mer än mig. För var finns det vänner som vi, du och jag? Det är så det ska vara. Jenny tog med sig kattungen till en känd guldsmed och valde ut en fin namnbricka till honom. När hon hängde den om hans hals såg han att hans namn och adress var ingraverade. Oliver 1125 Fifth Avenue. Den natten sov han på en kudde bredvid Jenny och drömde om sitt nya hem. På andra sidan stan träffade Dodger och Tito resten av gänget. Var är ungen? Vi spårar honom till parken. Men inte en chans. Vi skulle se det stället med. Var kanske 200 människor som bor där. Hörrni, vi kan inte låta ungen få skulden för det här. Ja, men om vi inte redan, så kommer de med mosan. Vad i himlens namn väntar vi på? Hur blir det med vägen? Först räddar vi ungen. Sen, när vi är klara, tar vi honom gubben, okej? Okay? Ja, det är bra. Han är familj. Han är vår bror. Bravo. Okej, okay, gänget. Vi sätter igång i gryningen. Einstein, du får ta dörren. Francis, du får bli vårt lockbete. Nästa dag väntade hundarna utanför Jennys hus. Tills hon gav sig iväg till skolan. Einstein ringde på med nosen och sprang sen och gömde sig i buskarna. Francis slängde sig framför dörren och började yla när Winston öppnade. Ja, vem är det? Oj då. När Winston gick ut på trappan passade gänget på att kila in. Francis reste sig hastigt och sprang in i huset förbi den förvirrade Winston och låste dörren inifrån. Han följde efter de andra upp på övervåningen. Det första rum de kom in i var Georgettes. Ah! Vem är ni? Vad gör ni här? Winston!
inte närmare. Jag visste att det här skulle hända en dag. Du har fått del av baktassen. Det är inte det jag vill åt. Inte? Inte? Jaså, varför inte? Vad är problemet? Plutt. Är jag inte bra nog? Jag menar, du vet inte ens hur berömd jag är. 56 första pris, 14 länssegrar, 6 gånger nationell champion! Åh, vi alla är mycket imponerade, visst är vi? Tito tog Georgettes tass och kysste den i galant. Mycket imponerad. Till och med jag får föreställa mig. Ignacio, Alonso, Julio, Federico, det är Tito. Och stick iväg du, ditt lilla lusägda kryp! Winston! Själv! Ta ett lugnt, damen. Vi sticker så snart vi fått vår katt. Ni tror jag låter mig skrämmas av en hop livsiga hundstadsrymlingar. Er katt? Så dumt av mig. Ni måste vara vännerna som man jämt talar om. Ja. Georgette ledde gänget till Jennys rum, där hon tog den sovande Oliver och la honom i ett örngott. Va? Ge av nu. Skynda er. Använd brandstegen. Finns ingen tid för långa avsky nu, men är det något så att du minns mig, gulle? Tito försökte kyssa Georgette farväl, men hon kastade honom ut för brandstegen. Jag tror hon gillar mig, men... Gänget skyndade tillbaka till promen och befriade Oliver. Va? Hörrni, vad är det, grabbar? Ja, det är väl århundradets räddning. Du skulle sett Frankie fixa den där bekänten, men... Nej, men vänta. Jag förstår inte, grabbar. Jag var lycklig där. Varför tog ni mig därifrån? Vadå? Duger vi inte längre åt det kanske, va? Rädd för att bli en byracka? Nej, jag gillar det. Jag menar, jag gillar det allihop. Det var den där lilla flickan. Jag vill bara gå tillbaka dit. Vi skulle aldrig ha tagit honom, Dodger. Men snälla, Dodger. Vill du sticka? Fint. Där är dörren. Dodger vände sig från Oliver. Och den lilla kattungen slank ut ur rummet. Han gick sakta upp för trappan, men någon böjde sig ner och fångade upp honom. Det var Fagin. Den gamle mannen satte sig i sin slitna fåtölj och strök frånvarande med fingrarna över Olivers namnbricka. Vad är det här? Så det är där du har varit. Det ser ut som du har kommit upp där i livet, Oliver. Din ägare gör säkert av med mer pengar på kattgott än vad vi gör på mat under en hel månad. Han är antagligen sjuk av oro för din skull. Alldeles ensam med ett stort hus. Med bara sina pengar som tröstar honom. Bara hans miljoner och miljoner dollar. Så... Där har vi det! Vi är räddade! Vilken plan! Ja, vi... Papper! Åh, det här är så bra! Febrilt började Fagin att skriva en lapp. Bäste herr Rik... Här, mycket rik. Medan Fagin skrev som en besatt kom Jenny hem på sitt håll. Oliver, jag är hemma. Jenny letade igenom sitt rum. Sen sprang hon ner på bottenvåningen där Georgette kråmade sig framför tvn. Georgette, hjälp mig hit, Oliver. Puden hoppade ner från sin plats. Åh, var kan han vara? Jenny fortsatte att leta efter Oliver. Kissa. Vid ytterdörrens brevlåda hittar hon ett brev och en karta. Bäste här mycket rika katta är person. Jenny läste Fagins brev och Georgette struttade ut i köket och slängde Olivers skål i soporna. Och om du inte tar med dig pengarna kommer du aldrig att se din katt igen. Åh nej. Georgette trippade in i rummet och Jenny högg tag i henne. Och Georgette, någonting hemskt har hänt. De har kidnappat Oliver. Den förnäma puden låg elakt bakom Jennys rygg. Och Georgette, lugna dig nu. Oroa dig. Vi ska få honom tillbaka. Samma kväll körde Fagin till Sykes skumma godsmagasin. Där diskuterade de två männen Fagins plan att lura ner Olivers ägare till hamnen och få en lösensumma för kattungen. Jag är stolt över dig, Fagin. Ja, du börjar tänka stort. Du har 12 timmar. Och Fagin, det här är din sista chans. Fagin skyndade sig till promen och väntade på att Olivers ägare skulle dyka upp.
Plötsligt hörde han något som grät. Det var Jenny som satt på piren med en nersmutsad Georgette bredvid sig. Hör på, lilla vän. Det här är farligt område. Det är bäst att du går hem. Men det kan jag inte. Jag har gått vilse. Har du gått vilse? Jaha, jag skulle hjälpa dig för jag har lite att göra just nu. Vad gör du här nere förresten? Jag kommer för att hitta min kisse. Titta, jag tog med mig den här för att få honom tillbaka. Du tog med dig din spargris. Det är allt jag har. Det är hemskt. Jag vet. Vad för sorts människa skulle vilja stjäla en stackars liten kisse? Han måste ha varit en stackars desperat man. Det är ändå fel. Och jag är så rädd. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet inte vad jag ska göra. Inte jag heller. Jenny torkade tårarna och vände sig om för att gå. Fagin tvekade. Men sen tog han fram Oliver ur fickan. Har du sett? Jag har hittat en liten borttappad kattunge. Jag vet inte. Du får kolla. Kanske är han din. Oliver! Oliver! Och min Oliver! Plötsligt blev Fagin bländad av strålkastarna från en limousin. Sykes! Jag skulle ju bara... Bilen susade förbi honom och en stark hand grabbade tag i stackars Jenny. När Sykes drog in henne i bilen tappade hon Oliver. Georgette gömde sig bakom en soptunna. Fagin sprang efter limousinen och gänget skyndade sig ut från promen. Dodger gick fram till kattungen. Är det okej, grabben? Jenny, han tog Jenny. Var inte orolig, vi får honom tillbaks. Går det? Visst, absolutivt, grabben. Kom igen, man, vi drar! Kom igen! Okej, grabbar, ge benen! Oliver och Georgette sprang tillsammans med gänget förbi Fagin som försökte starta sin skoter. Snart var gänget framme vid Sykes magasin. Men ser dåligt ut. Det är låst överallt, Dodger. Okej, men det måste finnas något sätt att ta sig in. Plötsligt kom Dodger att tänka på ett cirkustrick som Francis brukade göra förr. Han letade igenom en soptunna tills han hittade en gammal hockeyhjälm. Han placerade Oliver inuti den och riggade upp en språngbräda. Sen sa han till Francis att ställa sig på en stor låda. Francis, är du klar? Farfel, dulcinea. Francis! Tulpar. Klar, grabben? Ja! Nu! Den tunga bulldoggen hoppade från lådan ner på språngbredans ena ände. Då for hjälmen med Oliver som var placerad i andra änden rakt in genom ett av magasinets fönster. Oliver tog sig ur hjälmen och släppte in hela gänget som började leta efter Jenny. Plötsligt upptäckte Dodger en bevakningskamera. Tito, kolla det. Ja, jag fixar det. Tito klättrade upp på kameran och bet av sladdarna. Gänget fortsatte ner för korridoren där de hittade Jenny inlåst i ett rum som bevakades av Sykes. För att lura bort Sykes låtsades de komma för att avlämna en pizza. Sykes gick för att öppna och då passade gänget på att smita in och befria Jenny. Och Oliver! Dodger tittade upp mot en tv-skärm och såg Sykes och dobermanhundarna närma sig. Han sa till Francis att hålla utkik och sen började han leta efter en utväg. Han log belåtet när han såg en stor krok som hängde ner från taket. Tito, gör en tjuvkoppling! Inte en chans, Dodger man! Jag blev grillad en gång för mycket, va? Lycka till, Alonso. Jag ska vänta. Georgette log mot Tito, som kände sig smickrad. Och gänget klättrade nu upp på varandras ryggar och bildade en pyramid. Sen klättrade Tito upp på toppen och satte igång en motor som fick kroken att sänka sig mot golvet. Einstein tog tag i kroken och satte fast den i Jennys stol. Och gänget klamrade sig fast i den. Och så bar det iväg mot taket. Precis då störtade Sykes in i rummet. Dodger såg med fasa hur Sykes tog en yxa och drämde den mot huvudströmbrytaren. Jenny och de andra rasade ner mot marken. De lyckades rusa därifrån, men Sykes hann i fatt. Allt det här har varit mycket underhållande. Men festen är slut nu. Han hörde ett ljud och vände sig om. Det var Fagin på sin gamla skoter. Kom nu, kom nu! Jenny och gänget hoppade upp på skoten och Fagin satte kurs rakt emot Sykes. Sykes hoppade åt sidan och dobermanhundarna satte efter skoten. Fagin satte fart och Tito log belåtet och kastade glåpord mot de ilskna hundarna. Hej man, du är en fuling! Och du är fulare än vad han är! Plötsligt såg Tito att Sykes limousin kom farande mot dem.
Fagin styrde upp skoten på trottoaren och sen ner för trappan till tunnelbanan. Bilen följde efter dem och in i en tunnel och ner på spåret. Sykes kom snabbt i fatt och när han körde på skoten tappade Jenny balansen. Hjälp mig! Hon föll över motorhuven och Sykes böjde sig ut och grep tag i hennes arm. Utan att bry sig om faran hoppade Oliver och Dodger över till bilen för att rädda Jenny. När bilen och skoten körde upp på Brooklyn Bridge strömmade den kyliga nattluften emot dem. Jenny som fortfarande låg på motorhuven sträckte armarna mot skoten. Mr. Fagin! Mr. Fagin, hjälp mig! Fagin ansträngde sig för att nå Jenny, men just då såg de ett tåg som kom rakt emot dem. Fagin lyckades i sista stund få tag i flickan. Han lyckades styra skoten kraftigt åt höger upp på brosidan. Tåget missade precis skoten, men rände rakt in i Sykes bil där Dodger och Oliver fortfarande var kvar. Och den sprängdes i bitar och föll ner i vattnet. Gänget hoppade av skoten och stirrade efter bilvraket. Men Dodger och Oliver syntes inte till. Men så plötsligt kom Dodger gående med Oliver i munnen. Han var medvetslös. Oliver? Oliver! Jenny sprang fram till Dodger och lyfte upp katten i sina armar. Oliver rörde äntligen på sig och Jenny höll honom tätt intill sig. Ett par dagar senare samlades Fagin och gänget hemma hos Jenny för att fira något alldeles särskilt. Hallelujah, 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 vår Jenny, hallelujah, hallelujah. Glöm inte att önska något, Jennifer. Winston var i köket när han hörde telefonen ringa. Foxworth-residenset. Åh, Mr. Foxworth, bevara mig. Ni är tillbaka imorgon. Åh, hon kommer att bli så överraskad att se er. Ja, adjö då, sir. Winston gick in till de andra i vardagsrummet där Jenny höll på att öppna presenter. När hon var klar sa Fagin till hundarna. Francis, Rita, Tito, gatorna kallar. Jennifer, lilla, har vi glömt någonting? Jenny tittade på lådan med roliga saker som hon fått av gänget. Hon höll upp en gammal tennissko. Ja, tack alla för de väldigt fina presenterna. Jenny reste sig och kramade om Fagin. Adjö, Mr. Fagin. Och tack så mycket. Åh, adjö då, Jenny. Fagin rodnade och bugade sig för flickan. Så vände han sig mot gänget. Kom, grabbar! Det är dags att gå nu! Hej då. Oliver, vi möts snart igen. Vi ses, Pola. Hej då, gänget. Dodger var den sista som gav sig av. Han smög över till Oliver och blinkade. Hörru, det är ju okej. Pröva katt. Vi håller din plats öppen i gänget. Vice ordförande. I finare stadsdelssektionen. Vi syns, grabben. Oliver log medan Dodger sprang i kapp de andra. Jenny och Oliver vinkade adjö när Fagin och gänget gav sig av på skoten. Den dånade ut i trafiken och snart syntes den bara som en liten, liten prick. Ett av de många fordon på New Yorks stressiga, hetsiga gator. Vilken härlig rackare den där. Jag äger ingenting alls med. Jag har storstadskontroll. Man är väl inför. Man har väl koll. Vi har storstadskontroll. Jag är väl upphörd med rock'n'roll. Vi bar på generationen. Vi har storstadskontroll. Känn rytmen mitt i city. På natten och på dagen. När du har blivit barn. Är du kung i stan? Man är väl upphörd. Storstadskontroll.